Året är nytt, men Börslunch förblir din boj i bukten. Och det här är den andra delen av vår nyårskavalkad då en rad favoritgäster blickar in i det nya året. Varmt välkomna! Det är den 2 januari 2026. Med mig för att blicka in i framtiden har vi precis som förra gången Erik Nordenskjöld på Citroner. Väldigt roligt att ha dig med i den här 2-episodssändningen som spänner över årsskiftet. Hur bra är bankerna på att prognostisera nya börsår? Jag har läst många utblickar under julhelgerna. Nej, vad det exakt liksom prognosen blir, det är ju hopplöst att gissa. Det är mer tur än skicklighet. Det sätter vi kanske mer toner för vad man har för underliggande inställning till vad som komma skall. Och sen om man tror att det blir 15% eller 17%, det spelar liksom, eller 22%, det spelar liksom inte så stor roll. Det är intressant är man så här, börsen ska ner eller det blir så här 4%, vilket signalerar mer en grundläggande inställning till vad tror vi om liksom marknaden kommande året. Sen är det ju alltid liksom exogena chocker som vi inte riktigt visste som gör att vi får dåliga börsår. Det är snarare att det är väldigt sällan vi ser in men idag blir det i år blir det en avmattning, det blir det minus 2%. Vill du kasta in en gissning själv i hatten för att förnedras när 2026 lider mot sitt slut? Ja, men vi tror på 7,9%. 7,9% det eviga snittet som aldrig blir verklighet. Det här är ett förbandat avsnitt liksom det förra bandat den 22 december. Vi ska blicka framåt och ta ett mer globalt take på börs och marknad i det här samtalet. Vi har också med oss en rad gäster. Innan vi kommer till de globala makroriskerna så börjar vi med en global aktieexpert i form av Andreas Brock som säger så här. Jag tror att industrisektorn kommer gå väldigt bra. Det har vi haft flera år nu av att framförallt den tunga industrisektorn som är beroende av höga finansieringskostnader har haft det ganska svårt. Jag tänker lastbilar, jordbruksmaskiner och så vidare. Vi har också haft alldeles för mycket lager under ganska lång tid. Jag tror både mig själv och många andra har underskattat hur stora de lagerna var. De var väldigt stora. Och det har nu rensats under det här året om man har sett det i siffrorna. Jag tror den resan är över. Jag tror faktiskt vi är redan på botten och att 2026 kommer bli ett riktigt starkt år. För jag tror också att räntan kommer komma ner mer än vad folk tror. Så om vi pratar binda bolån och sånt så är jag inte så säker på att de hade rätt att man skulle binda. För jag tror att folk underskattar att vi kommer få deflation till mycket högre utsträckning än väntat. Löser sig Ukraina och Ryssland så kommer vi också få deflation. Så att det är, industrisektorn tror jag kommer gå bra. Och kommer Mag 7 att fortsätta sin storhet nästa år och kommer de fortsätta överprestera? De kommer fortsätta vara Mag. De kommer fortfarande vara Magnificent. Det är fantastiska bilar. Det här är ju det bästa som mänskligheten någonsin har skapat. Enorma företag med enorma nätverkseffekter och mycket recurring revenues. Microsoft försökt ta bort det från datorn. Helt omöjligt. Fortfarande Magnificent. Men på din andra fråga där. Kommer de överprestera så tror jag svaret är nej. Jag tror att de kommer att fortsätta prestera men inte överprestera. Och det är ganska enkel matematik. De genererar otroligt mycket kassaflöde. Jag skjuter från höften men säger att Google gör 120 miljarder dollar i kassaflöde. Historiskt kanske de gjorde 80-90 och nu är det 120. Innan visste de inte riktigt vad de skulle göra med kassaflödet. Det var därför vi såg alla de här aktieåterköpsprogrammen som var ju hela tiden debatterade. Nu vet de vad de ska göra med sina kassaflöden och med därtill. Vi ska både använda kassaflödet och kanske belåna oss för att bygga datacenter. Och den resan har varit fantastisk. Men den är nu vid sitt vägs ände. Du kan inte öka det till samma nivå. Då kommer folk börja ifrågasätta tillväxten och då kommer multiplarna inte att expandera längre. Så jag tror att de kommer fortsätta prestera. De kommer fortsätta vara magnificent. Men jag tror inte att de kommer att överprestera. Fortsatt tilltro om en dämpat på bolag som Microsoft, Google med flera magnifika 7-år. Några reflektioner från dig? Nej, men jag tror att det är liksom de andra bolagens time to shine lite. Och men har du 10% vinsttillväxt i de här Magnificent 7 så kan de gå upp 10% utan att de blir dyrare. Så att det är ju det finns ju en effekt i det också som man glömmer bort lite. Man tittar mest på PT, price earnings, och så glömmer man bort att när earnings växer så ska ju priset upp utan att värderingen ska förändras. Så att de kommer nog dra sitt strå till stacken, men det ska bli intressant att se de andra bolagen som har ganska högt ställda förväntningar inför året på vinstsidan.
Brocken tror på deflation och lägre räntor. I förra avsnittet så trodde du på det motsatta, i alla fall när det gäller långräntor. Någon reflektion? Ja, framförallt osäkerheten kring långräntorna. Men jag är ju generellt sett alltid en ränteduva, så jag tror ju på lägre räntor. Jag tror ju att vi kommer nog få se lite lägre långräntor även i Sverige, för att när Fed fortsätter att sänka räntan så kommer kurvan att flacka. Kanske inte så mycket som vi tror, för att osäkerheten kring långräntorna är fortfarande stor, men det blir en lägre, även lägre långräntor, vilket smittar av sig på europeiska räntor också. Amerikanerna sätter ju tonen där. Hur mycket är kanske svårt att säga, men att liksom ränteläget kommer att dras ner av Fed, det tror jag också. Vi kommer att dras upp nu utav Molly Guggenheimer, förstås strateg och god vän på Danske Bank. Så här lyder hennes resonemang. Jag tror 2026 kommer bli marginalernas år. Det är en möjlighet att marginaler liksom go bananas. Och det är därför att förhoppningsvis så får vi liksom en liten vändning i konjunkturen, volymer går upp. Men det sker den här gången på redan höga liksom, marginaler. Typ rekordhöga marginaler faktiskt. Och det har aldrig hänt förr. Så det innebär att 1 krona mer liksom, i intjäning kommer trilla ner till sista raden i en högre grad än förr. Och sen på det har du liksom att kapacitetsutnyttjandet går upp och då kickar den operationella liksom, hävstången in. Sen är inte det en specifik liksom, sektor det gäller. Men jag skulle säga så här, mindre industribolag, konsumentbolag. Jag skulle säga, det är nog där det kommer vara mest av den varan. Och vad håller du extra mycket koll på? Nej, men då är det väl egentligen typ samma sak. Alltså så här, jag vill se att volymerna i industrin verkligen vänder. Liksom en datapunkt kan ju vara PMIs till exempel, alltså inköpschefsindex, kanske i synnerhet typ Tyskland, Europa. Det blir spännande. Hopp om konjunkturvändning i Tyskland och i Europa. Idel glada röster förstås om börsen. Jag tänkte ändå vi ska prata lite om risken för en bubbla. 2025 snackade vi mycket om AI-bubblor bland annat, utan att den oron riktigt besannades. Du har med dig en indikator eller en bra tumregel, kan man kalla det så, för att bubbelspana? Ja, men precis. Det har ju varit rätt mycket snack om just bubblor och framförallt inom AI klustret och segmentet. Ja. Men de här, har vi en AI-bubbla? Och vad vi försöker titta på är, det finns en massa olika segment liksom, eller indikatorer på om det är en bubbla. Det här man köper fast det är dyrt. Det är dyrt. Man handlar tulpanlökar, det vill säga man hoppas på bara jag köper den så kan jag sälja den till någon när priset har gått upp. Men det som vi tittar på som vi inte riktigt tycker är i bubbelscenario än, så är det aktiemarknadens så att säga, förhållande till aktieägarna. Ger man pengar till aktieägarna, det vill säga utdelningar och återköp, eller tar man pengar från aktieägarna, det vill säga mycket nyemissioner. Och där är vi fortfarande i liksom ett något återhållsamt läge. Aktiemarknaden tuffar på, återköper aktier och delar ut en massa pengar till aktieägarna. Är det strecket på 0 här som är varningsgränsen? Ja, alltså precis. Vi har ju några pikar där. Vi har ju IT-bubblan när man emitterar en herrans massa nya aktier. Efter finanskrisen fick man ju rekapitalisera många av bolagen. Och sen i spåren av covid-likviditeten kommer väldigt mycket bolag till börsen som vi kommer ihåg med blandad framgång. Vilket sen fick marknaden att falla. Kanske inte bara per se, men det var liksom en reaktion på det. Nu har vi sett en uppgång, men inte riktigt den uppgången som vi riktigt kan förvänta oss. Vi har ju inte sett massa nya stora IPO:er. Vi har sett IPO:er, vi har sett Klarna är väl det stora snackisen i år, men vi behöver se större, fler och kanske lite galnare AI-projekt som kommer till aktiemarknaden för att ta in pengar på sanslösa värderingar. Ja, men då tycker vi att det är bubblan är ett faktum så att säga. Och då blir det svängigt på börs och marknad förstås. Vi får se hur det blir 2026. Duktiga traders kan förstås ta rygg på alla rörelser. Vi frågade John Skogman om hans tankar inför det nya året och han sa så här. De är inte alla år bra tradingår, det tycker jag i alla fall. Och 2025 har ju varit ett otroligt bra tradingår. Det har varit ett svårt tradingår. Och vara trader är lite som att vara surfare. Att man kan inte ta alla vågor, man missar många vågor och man ramlar av många vågor. Men generellt så har det varit ett väldigt bra år. Och därför tror jag att 2026 kan bli ännu bättre. Vi har många bra ingredienser för att det ska bli ett väldigt fint år. Vi har ju valår.
med all den dramatik. Valfläsk. Vi har vård- och omsorgsbolagen som kan gå upp och ner beroende på utspel, beroende på opinionsmätningar. Vi har nya ROT-regler som kommer kicka in för 2026. Och vi har ju då en starkare krona som också kommer påverka börsen. Vi har svenska småbolag som har varit helt utbombade. Och sen får vi inte glömma bort Rysslandskriget där det är både upp- och nedsida för börsen. Så att, jag tycker att 2026 har alla möjligheter till att bli ett otroligt, inte lätt, inte svårt, men ett väldigt spännande tradingår. Ett spännande tradingår som ligger framför oss. Kort reflektioner från dig. Ja, men jag tror att oavsett om man är daytrader och håller på med det här på heltid eller om man är mer långsiktig eller kanske inte riktigt lika aktiv i sitt sparande eller investerande, så är momentumstrategier ett bra komplement till alla aktieportföljer. Det ger en extra... Alltså att haka på trender helt enkelt. Ja, precis. Systematiskt haka på trender, alltså, som man pratar om, de här vågorna som går bra. Hitta dem tidigt, systematiskt och vara med i alla, så att säga. Men lite måste vi ändå oroa oss för all denna geopolitiska risk. Därför ska vi runda av programmet med 2 makrobedömare. Den ena jobbar med oss här på EFN. Katrin Kelos heter hon och hon säger att det kanske är rädslan själv vi ska vara rädda för. Det stora orosmolnet är osäkerheten själv. Tullkriget är långt ifrån över och inte minst används både tullar och icke-monetära exporthinder som geopolitiska vapen på ett nytt sätt. Och den här osäkerheten, den kommer inte försvinna. Och vad vi lärde oss av Brexit är att den riktigt stora ekonomiska skadan sällan kommer direkt i den här typen av situationer, utan ofta blir en lång utdragen ekonomisk pyspunka som beror på en osäkerhet som gör att företag inte kan investera, man vet inte vad som händer. Och det tror jag är den riktigt stora faran. Tänker jag ofta på att tullkriget nu ses som bakom oss, kanske lite prematurt. Finns det en baksmällerisk här? Ja, såklart. Men är det inte riktigt det som är det kittlande i marknaden, att våga investera trots att det finns alla de här orosmolnen? Man måste ju på något sätt övervinna sin fruktan på något sätt för att våga ta risk och vinna. Och titta på börslunch. Ta risk, vinn och titta på EFN Börslunch. Vi ska avsluta med modeordet från 2025 som än så länge saknats i vår 2-stegsraket till nyårssändning, nämligen K-formad ekonomi. Vi har snackat mycket om under 2025, kanske tas det begreppet in i geopolitikens värld. Så här lyder ett resonemang från Henrik von Sydow på Carnegie. Jag tycker det är en komplex riskbild. Har vi en K-formad ekonomi så får vi också en K-formad riskbild. Den kanske allra största risken det skulle ju vara att givet de strukturella förändringar som vi har sett i världsekonomin det här året så kommer den amerikanska inflationen att reaccelerera 2026. Det skulle ju göra då att vi istället för att prata räntesänkningar kommer att prata räntehöjningar i den amerikanska ekonomin. Det är såklart ett stort omslag för marknaderna. Det låter som en sur karamell att svälja för Trump-administrationen också. Ja, men precis det är det ju. Det är ju också då att i den K-formade riskbilden så finns det ju också uppsidor. Det skulle ju vara så att om den här levnadskostnadskrisen fortsätter leva vidare i USA så kommer det ju drivkrafter för USA-administrationen att både driva det de kallar för dereg, alltså avregleringar som tar ner kostnaderna för amerikanska företag och också hushåll. Och samtidigt också deeskalera handelskonflikterna de har runt om. Och det skulle innebära till exempel att de vill kanske då ta ner tullarna, fortsätta ta ner dem mot till exempel Kina. Ett nytt stort handelsavtal mellan USA och Kina, det vore ett drömavtal för marknaderna 2026. Så deeskalering, vänskapsband mellan USA och Kina, det är uppåt risken och inflation är neråt risken i K1 alltså. Ja, det skulle vara benet nedåt och uppåt i den K-formade riskbilden. Några tankar om krig och elände då? Ja, de riskerna finns ju förstås. Riskerna för regionala konflikter ökar när vi har mer av ett globalt maktvakuum. Det här är ju risker som marknaden är rätt van vid. Också här tror jag att marknaden så att säga, tittar på uppåtsidan i det här. Vad kan det här ge för stöd till 3 stycken ben egentligen? Defense. Både i upprustningstrender men också de teman som kopplar kring ekonomisk säkerhet. De teman som kretsar kring att så att säga
diversifiera leveranskedjorna ytterligare. Inflationsoro ännu en gång. Var det någon av riskerna här du studsade på lite särskilt? Inflationsoron är ju alltid intressant. Inflationsspöket har ju liksom vaknat hos alla. Men jag tycker att det är nästan intressantare att titta på inflationsrisken på nedsidan. Vad händer med Kina till exempel, där du har deflation från tid till annan. Vi kommer att se en nedåtgående inflation i Sverige, visserligen då drivet av förändrade matmomser och så vidare, men det blir plötsligt kommer vi komma in i ett läge där vi har inflationsrisken på nedsidan, där alla pratar om inflationsrisken på uppsidan. Bara för att jag sett det här inflationsspöket så tror jag att vi ska komma tillbaka. Jag tror inte att det kommer att bli så. Makrorisker överhuvudtaget då. 2 inslag om makrorisker avslutade den här sändningen. Jag känner att vi pratar om dem väldigt mycket. Det är roligt som journalist att snacka global makro. Jag är inte säker på att det säger så mycket kring hur jag faktiskt ska investera. Det har inte varit mycket att hålla i handen som placerare. I alla fall inte förra året. Nej, generellt sett är det ju inte så. Marknaden är ju minst lika snabb som journalister eller andra betraktare att prissätta alla de här makroriskerna. Och en enskild händelse, det kommer ju väldigt mycket makropunkter hela tiden som du kan prata om, men det påverkar inte bolagens vinsttillväxt, som är ju det som driver avkastningen i portföljerna egentligen i så jättestor utsträckning här och nu, utan det är ju kanske stora makroekonomiska förändringar som AI, ja, där har vi en jättetrend. Kriget i Ukraina i viss utsträckning så att säga, men inte de här dagliga makropunkterna som dyker upp. Vissa saker förändras aldrig, som att Börslunch förblir din vän i viken 11.45 varje handelsdag. Vi har en till förbandad specialare med EFN-kollegorna på analysavdelningen. Det kommer den 5 januari. Sedan är vi tillbaka live och direkt i vanlig ordning den 7. Klara, Noel, Kelly, Elin och jag som jobbat med det här programmet tackar er som tittat, inte minst Erik Nordenskjöld som har varit vår vän de här 2 sändningarna. Stort tack och lycka till där ute. Vi ses snart igen. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.